Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Det är nummer 6, Dali Pagadi Sju Stensson, som öppnar bäst. Galopp för nummer 12, Love Explosion HC. In i den första kurvan så är det 6, Dali Pagadi Sju Stensson, före 2, Orkan von Haitabo, 1, Mr. Demolition Man F. Diskvalificerad nummer 12, Love Explosion HC, Mikael Pilenberg. 6, Dali Pagadi med Sju Stensson utvändigt, sedan 2, Orkan von Haitabo. Sedan är nummer 1, Demolition Man F, som utvändigt tar 4, Mustang Racer. 500 meter, 1.08,7. Då har nummer 3, Lucifer Sam, kommit fram som första häst i andra spår. 6, Dali Pagadi, längden före 7, Stensson, 3, Lucifer Sam. Sedan är det 2, Orkan von Haitabo, nummer 4, Mustang Racer. Därefter 1, Demolition Man F och 9, Lorenzo Bocco. Där bakom har vi nummer 10, Global Action, och så avslutar 11, Henrik Will. 1000 meter efter 1.12,1. Det är 6, Dali Pagadi, som leder. Första häst i andra spår, 3, Lucifer Sam. I rygg på ledaren 7, Stensson. Andra par utvändigt för 4, Mustang Racer. Tredje par 2, Orkan von Haitabo, 9, Lorenzo Bocco. Sedan 1, Demolition Man F och nummer 10, Global Action. Avslutade gör nummer 11, Henrik Will. Ut på sista bortre långsidan leder 6, Dali Pagadi. Snett utvändigt 3, Lucifer Sam. Sedan 7, Stensson, och nummer 4, Mustang Racer. Attack från 9, Lorenzo Bocco. Har i rygg 10, Global Action. 600 meter återstår. Leder gör 6, Dali Pagadi, med 3, Lucifer Sam utvändigt. I rygg på ledaren 7, Stensson. I andra spår 4, Mustang Racer. I tredje spår nummer 9, Lorenzo Bocco. Har i rygg nummer 10, Global Action. 6, Pagadi leder knappt 400 meter från mål. Utvändigt 3, Lucifer Sam. I tredje spår 9, Lorenzo Bocco, med 10, Global Action i rygg. Där bakom också 11, Henrik Will. Först in på upploppet kommer 6, Dali Pagadi. Utvändigt 3, Lucifer Sam. Så kommer 9, Lorenzo Bocco. Så kommer 10, Global Action. Längst ut 11, Henrik Will. Det är 3, Lucifer Sam, som kopplar greppet. Här kommer 9, Lorenzo Bocco. 3, Lucifer Sam före nummer 9, Lorenzo Bocco. 3, Lucifer Sam. Diskvalificerad nummer 4, Mustang Racer.